Jag heter Anna Isaksson och är docent i sociologi vid Akademin för hälsa och välfärd. Ett huvudspår inom min forskning handlar om något som kallas för normkritisk design och hur man med hjälp av normkritisk design kan synliggöra osynliga normer, invanda föreställningar och sånt som vi tar för givet i vår vardag. Normer som medvetet eller omedvetet kan resultera i diskriminering och exkludering av olika grupper. Tillsammans med en forskargrupp så har vi tillsammans utvecklat en metod och ansats. Och det går först ut på att vi gör en kartläggning kan man säga över hur det ser ut inom en organisation. Till exempel vilka normer som hindrar utveckling av jämställdhet och mångfald på en arbetsplats. Och när vi sen sammanställer och analyserar det vi har fått fram genom den här kartläggningen så presenterar vi inte bara de här forskningsresultaten i form av en vetenskaplig publikation eller rapport, utan vi omsätter ju de här resultaten i så kallade normkritiska designkoncept då. Och det är ju helt enkelt fysiska ting som illustrerar och visualiserar de normer som vi då i det första steget har sett som hindrande. Och det här kan ju upplevas lite provocerande och det är ju också tanken, för att vi vill ju visualisera problem och hinder och för att organisationen då ska gemensamt sen kunna diskutera okej, det är så här det ser ut, så handlar nästa steg om att vara normkreativ och vara mer lösningsorienterad. Och då skapas ju också utrymme för förändring och innovation, till exempel inom brandförsvaret som vi har jobbat mycket med. Där har vi haft fokus på normer i exempelvis fysisk miljö som bidrar till exkludering och diskriminering. Då tog vi fram ett normkritiskt designkoncept som vi kallade för återhämtningsrummet. Hur skulle den fysiska miljön, exempelvis omklädningsrum, kunna arrangeras på ett annat sätt för att främja inkludering och delaktighet. Och utifrån det här normkritiska designkonceptet så arbetade vi tillsammans sen med det aktuella brandförsvaret och också en arkitektbyrå fram den här normkreativa lösningen då, som vi kallar för social byggnorm, som ju då fokuserar på de sociala aspekterna och varför det är viktigt att belysa i samband med om- och nybyggnation. Det finns mycket studier som har pekat på att organisationer gärna vill men tycker det är svårt att arbeta med sitt jämställdhets- och mångfaldsarbete. Och man har också länge efterlyst vetenskapligt prövade och konkreta metoder för det här arbetet. Och det har varit någonting som jag tillsammans med den forskargrupp jag har arbetat mycket med har eftersträvat att bidra med. Att verkligen utveckla metoder som upplevs som meningsfulla och som faktiskt också utgör ett verktyg i det konkreta förändringsarbetet. Många har lyft att man ser ett stort värde i att arbeta med just att visualisera forskningsresultat också i fysiska ting. Och det beror på att teorier som exempelvis rör genus, jämställdhet, jämlikhet, mångfald på många sätt upplevs som abstrakta många gånger och svåra att omsätta i praktisk handling. Varför jag tycker det är viktigt att bedriva forskning, det är ju för att faktiskt bidra till förändring i det omgivande samhället. Utöver den forskning jag bedriver så arbetar jag också en del av min tjänst på Leap for Life som är ett innovationscentrum. Leap for Life har ett stort fokus på informationsdriven vård och jag har under flera år haft möjligheten att vara med i projekt inom äldreomsorgen exempelvis. Där jag har fått studera och följa upp införandet av digitala tekniska lösningar. En annan viktig del av min arbetsvardag utgörs av undervisning som jag tycker är väldigt spännande och utvecklande och där man också som forskare får möjlighet att ta del av studenternas kloka inspel. Där tycker jag också att frågor som rör genus, jämställdhet och mångfald är otroligt viktiga för studenterna att få ta del av.
Många av våra studenter kliver ut i ett arbetsliv som på flera sätt är ojämställt. Och då tycker jag att det är viktigt att vi som lärosäte rustar dem för att kunna möta detta.